Välkommen till LOG, Loving Off Grid. Det kommer handla om små miniprojekt som jag är ute i kojan. Men nu är det som ni ser vinter och då tar man sig inte dit. Så att det får vänta till våren. Men då kommer det bli roligt, hoppas jag. Jag kommer försöka vara så mycket jag bara kan. Försöka närma mig naturen. Vi ses då. Hej då! Ja, då har jag sovit första kvällen i kojan. Det har varit kallt i flera veckor. Men nu var det lite mildare. Det som är tydligt här är att det har varit fullt med älg och sprungit runt och ätit upp alla små säljar. Och, ja, det är mest sälj de äter. De ser ut så här sen. Det är februari och det är första helgen som det inte är iskallt. Så jag har puls ut till kojan. Jag tänkte göra lite frukost. Älgkött. Hyllan bredvid kaminen, där ser man vad man använder mest i våras och i somras. Den där grytan är bra när man ska laga mat. Lite stek, fett, salt, muggar, silvertejp, vatten, bullens kryddor, ett mackjärn. Vad har vi mer här? Snabbmakaroner, potatismos, ketchup. Där har jag vattnet, men det är väl bara en isbit nu. Och där nere har jag plockat näver. Som man har när man ska göra upp eld. Vatten är ju inget problem att fixa. Men här i Norrland är det ju inte så svårt att få tag i det här kött. Men det är himla gott. Så här på vintern när man är här ute, man har inte hunnit, eller väggarna är ju inte isolerade så bra, så det är ju rätt kallt, så man håller sig kring spisen. Kanske till sommaren att man ska ha försökt isolera så man kan vara här med på vintern. Jag har isolerat taket och golvet, jag vet inte varför jag inte tog väggarna. Nu är frukost. Nu är det februari och i april börjar det lossna, så det är inte så länge kvar. Sen mars så brukar det vara fina dagar. De här blir ju nästan tama om man är här ofta. Sådana här skogsfåglar är ju väldigt oblyga. Lavskrika brukar vara här också. Eller köksiken som man säger här. Det var ju väldigt mycket snö i år. Det var ett par dagar det snöade sanslöst mycket. Så det är ju kul att se att det här förrådet jag slängde ihop, det håller. Och det blir faktiskt inte så mycket snö där inne heller. Det är bara här ytterst. Annars ser det rätt bra ut. Så det var en bra nödlösning. Det är faktiskt nästan ingen snö här inne. Så det är bra. En av älgarna. Det ser ut som den är långt borta, men det är nog bara 300 meter ute. En ko.